Even though we're a small team, we're very international, which is good because that brings a lot of influences from around the world into focus when we're designing our vehicles or projects. But at the same time, we are based here in Sweden, so we tend to have a Scandinavian view on design and form language. But having said that, we're very aware of the cultural differences and the requirements for different markets around the world. Jag tror det här var nog det roligaste projekt jag varit med om någon gång genom hela karriären. Hej, jag heter Simon Padian. Jag har varit creative director här på Nevs och ansvarig för teamet som tog fram den fantastiska Emily-produkt. Är du chefdesigner kan man säga? Det kan man säga, ja. Exakt. Ja. Och du har ju varit det tidigare också på andra företag, eller hur? Ja, det har jag. Ja. Jag har varit här innan, väldigt länge på Saab. Största delen av min karriär har varit på Saab faktiskt. Och berätta vad du gjorde där. Oj, vad gjorde jag inte då? Inte 95an och... Inte så långt tillbaka, nej det är sant. Men allt egentligen från när jag började var 900 som blev 9-3. Var hela vägen fram. Man räknar in alla formbestämningar, alla delar av teamet. Det var nog 30, strax över 30. Det är ett stort team som man ska hålla ihop och ska liksom driva varje dag. Ska hända. Ja, ganska stort. Men ändå ganska lite med tanke på tiden och vad det innebär. Så ja, det är också alltså, logistiskt och liksom varje dag. Oh ja, det var mycket spring om man säger så. Ja, det förstår jag. Sprang runt hela tiden och kände som man jonglerade ibland. Det var ingen som trodde riktigt i början. Jag tror inte speciellt som vi har hört 10 månader för hela projektet. Men designbiten ännu mindre. Vi var tvungna att vara färdiga i typ slutet av maj med all formbestämning på alla ytor. Vi fick ta fram det utan att ha någon fysisk modell. Det enda vi hade var någon väldigt grov frigolitmodell för lite väldigt grov bedömning om kommer det här funka. Annars allt var digitalt kan man säga och rakt in i bygget. Så otroligt utmaning, men jätteroligt. Är det så att det går så fort? För det måste gå så fort? Absolut. Ja, absolut. Alla beslut. Hur lång tid har du hållit på med designen på den här bilen om du får välja? Ja, vi har tagit hela 10 månader i alla fall om man säger så. Det är normalt? Ja, det är normalt. Om inte ännu längre. Ja. Och hur märks det på produkten tror du? Att det liksom gick så jättefort? Är man modigare när det går fort? Alltså, tar man snabbare, lite tuffare beslut? Jag tror inte det är någonting som jag kan säga, det kan man se att det blir lite väldigt fort. Jag tror helheten blir otroligt bra. Det är klart det är alltid små saker. Som designer man alltid tittar och tänker, kanske ta det lite platt eller lite små saker. Man är aldrig färdig som designer. Nej. Att den har ljudmotorer, syns det i designen? Det gör det. För det kan en av målet som vi hade var att det här ska vara så rymligt som möjligt. Det ska visa fördelarna med ljudmotorerna. Så inuti till exempel jag tror att känns rimligare än det är. Om jag backar lite. Målet var förstås att vi skulle fånga upp den här ursprungsskissen som vi fick. Som var en tidig skiss. Hur kändes det att få en skiss som du inte riktigt höll med om att det går inte ens att göra bilen va? Nej, exakt. För det gick inte att packa om man säger så. När vi försökte få in mannequin eller få personer sitter i bilen digitalt liksom. Så var den för låg? Det var för låg, golvet var för högt. Så huvudet stack ut till fötterna stack ut genom på botten liksom. Det var inte ens laglig? Nej, det var inte laglig eller någonting. På vilket sätt var det inte laglig? För det första man fick inte någon människor i och siktvinklar funkade inte och allt. Så det var en jätteutmaning att fånga upp känslan i den ursprungsskissen. Så verkligen behålla den här låg, bred, bra proportion som skissen hade. Men skickade du vidare? Så här kommer det se ut nu? Eller ni körde bara? Ni tog det? Vi körde. Och ni frågade inte någonstans på Evergrande, så här ser det just nu? Nej, ingen tid för det. Det var liksom, vi bara hade i tanken att de måste kunna känna igen ursprungsskissen. Så man kunde se färdig resultat och skissen och säga
Ja, känn igen det. Den ser väldigt bred och kraftig ut. Det gör det. Och Den här ser väldigt markerad ut också. ja, precis. Är det för att förstärka att det är en elbil? Man får en känsla av att här finns batterierna någonstans. Eller det finns någon annan tanke med det? Skulle kunna tolka det så. Jag tror det ser starkt ut. innan den är att maximera höjden men visuellt behålla känslan i den ursprungsskissen. Den är mörkfört liksom man läser den del, inte den del. Just det. Den är en väldigt låg bil men det är klart vi behöver den för packningen kan man säga. Jag förstår. Men det är det som Visuellt ja, så man luras lite grann. känns slimmad och längre på så sätt. Nu är den här nedsänkt. Det är en luftfjädring som är mycket lägre nu än vad den är på väg. Precis, ja. Men det är också bra när man ser det stillstående. Då man ser, okej, den är nog. Sen om det kommer upp. Ja. Som sagt, fram och bak ganska lik som man känner igen bilen. Väldigt bred. Väldigt bred. Daylight running-lamporna som sträcker över hela bilen. Som sträcker lite. Ingen synlig gasstolpen. Så vi har en wraparound-effekt. Det är Saab. Jag tycker det finns massor med Saab. Ja. Jag tycker det är EV1 i fronten någonstans. Ja. Eller hur? Skulle kunna vara faktiskt. Ja. Jag måste säga vi försökte medvetet inte ha Saab-ingredienserna men det kom igenom i alla fall. Jag tror att det sitter i ditt... Exakt. Sitter i dig. Jag tycker också bakdelen någonstans har en Saab-känsla. Men framförallt wraparound. Och även C-stolpen. Ja, C-stolpen, det menar jag. C-stolpen. Jag tycker absolut C-stolpen har mycket Saab över sig. Det har det. Fast lite modernt. Och även skuldran över bakhjulen också. Och den här formen och hela det här. Ja, exakt. Det är mycket. Och det är ju subtil men det finns allting där. Det finns där. Ja. Jag tror man gillar det. Ja. För man ser det omedvetet tror jag. Ja. Så att det är liksom, man får en känsla. Exakt. Av designen. Och det är det som är magi egentligen med design allmänt på bilden. Det är liksom saker man ser omedvetet. Känslan som kommer fram. Ja. Men och den här bilden verkligen handlar mycket om det. Det är liksom känslan som och den här linjen som hänger ihop väldigt fint. Det blir ju som att hela taket är en del av bilen. Ja, precis. Och det var också en tanke att den här ska vara glasaktig hela den. Och också för då läser man den som högst upp till mitten av bilen. Så det är också hjälp att trycka ner det visuellt. Så det var mycket sådana tankar. För det. Den ser lite lätt ut fast den är samtidigt kraftig här nere. Det här då, det är ju luftuttag för ljudhuset eller? Ja, det är det. Och det var en av de saker som var med på den här ursprungsskissen. Alltså den var ännu större där? Den var ännu större. Vi tog den här radikalt för den gick in i dörren. Dörren, det var inte bra. Nej, och det var också vad är meningen med det? Nej, det måste vara mening. Funktion. Ja. Finns det mer att prata om lyktorna, lamporna? Ja. Som sagt, rent grafiskt skulle de sträcka över hela bilen. Men vi vill ha någon slags identitet i de här daylight running-lamporna. Så det är därför de har lite... De kommer upp på slutet där. Skapar lite vertikal känsla. Så vi även plockat upp en nere. En sak som vi också försökt att behålla var en kort överhäng. Professionellt vill vi ha den kort fram. Så det har vi använt lite grafiskt och även formmässigt med den här brytpunkt. Så när man ser det från sidan, den hjälper att minska visuellt. Den ser ut att stanna här för den går hit. Precis, man läser inte mittpunkten till själva ljudhuset, man läser den här. Så den är väldigt låg ner här? Den är väldigt lågt, den är där. Den är lägre än vanliga bilar i fronten, eller? Här? Lägre än många bilar. Vi måste ha en del som överraskningsmoment och överraskningsdelar i designen. Lamporna har till exempel någon välkommen och motsatt när man lämnar bilen. Det har någon effekt. Vi kallar för vattenfallseffekten. Så det är en hel effekt som skapar någon koppling till bilen även från avstånd. Så när man kommer mot bilen, man låser upp och den händer, det är som en välkomstsekvens. Och det är någonting som
fortsätter även i interiören. Sen man öppnar dörren blir det en ljuseffekt. Okay. Så det var mycket sådana ting. Så en utmaning var att vi hade skissen på exteriör men inte någonting på interiör. Så vi hade att designa interiören från scratch. Så att det också visar hur otroligt utmanande den är. Men det var väl här att inte välja någonting där då? Ja. Det var väldigt roligt för då kunde vi bara göra det som vi tyckte var lämpligt. Ja, så det är väldigt rimligt i baksätet. Men den är inte på något sätt blingig om man nu har fördomen att kinesiska kunder vill ha bling. Ja. Inte så, det här är väldigt skandinaviskt. Exakt, och det var också väldigt medvetet att det skulle fortfarande kännas skandinaviskt. Men att det skulle vara... Nej, kanske inte annat än för vår egen. Men vi tyckte ändå, om man jämför med det som hände, speciellt med elbilar i Kina, det känns ändå som den är på liknande nivå. Det är inte för skandinavisk eller det är inte helt främmande mot allt som händer. Nej, verkligen inte. Titta på Nio som också känns skandinavisk. Ja, exakt. Det är inte blingig. Här har vi grejer också. Här har vi här var lite speciellt designad champagneglashållare. Så det här var, vad ska man säga, vi gjorde inte det lätt för oss själva. Vi ser en massa olika features och designelement som man skulle kunna klara sig utan. Men det här kommer inte falla loss. Alltså, nej, precis. Och här har vi flaskan. Är det kyld också? Nej, det är här. Men... Ja, precis. Ja, det är mest för show och en... element som passar in med luftutsläppet. Ja, precis. Och sen upp på takkonsolen. Takkonsolen är jättevackert. Det är ljusspelet som är pratat om som reflekterar det som händer utanför på främre och bakre ljus. Och de här två små lamporna på taket där, vad är det för någonting? Är det... Ja, det är läslampor. Läslampor, ja. Matta och fina. Ja, exakt. Men alltså, allt det här, alla detaljer, alltihopa är ju... Har ni på något sätt beställt från underleverantörer och så kommer allt det här. Ja, och så byggs det 5 bilar. Ja. Så det är som att det vore på riktigt. Ja. Allting känns som riktigt. Det var målet. Ja, alltså det är helt imponerande med tanke på att det är en... Ja. Sen ett kanske genomgående tema med det här, eller ett par olika teman med interiör. Först är väldigt symmetrisk. För det känns ordnad och det är också någonting som tilltalar kineserna ofta så att saker är symmetrisk. Och sen är det många flytande element. Ja. Så att skärmen i mitten, eller skärmarna kan man säga, före platsen, den är flytande. Handtag i dörrarna också har den här flytande känslan. Absolut. Och det hjälper med den här rimlig känslan att det finns utrymme här, det är inte instängt på något sätt. Det känns lätt. Det känns lätt, exakt. Origami, vad heter det? Origami, ja. Lite så, den känslan får jag någonstans. Ja, exakt. Och här finns även den här sitter dit. Här finns små skärmar som sitter med fast med magneter. Ja, exakt. Så, smart. Så man kan titta och se på en film eller vad man vill. Ja. Och man sitter fint här. Jag åkte hit med en Porsche Taycan. Jag tycker jag sitter bättre i det här baksätet. Ja, det är bra. Hur många timmar tar det att rita och sen så skicka fram och tillbaka till en underleverantör innan det är färdigt? Alltså... Ja, det är... alla är väldigt engagerade. Det här, bara för att få den radien att funka och att beställa att det ska strama och det ska sitta och... Exakt, ja. Och för det är väldigt unik. Helt unikt, ja. Den här, och det är klart, det är en tid. Jag minns vi hade en annan design först som var lite mer konventionellt. Och sen en av killarna i Rush som egentligen jobbade mest på exteriör. Men han hade en idé, men tänk så här då. För den plockar upp den feature på motorhuvudet. Ja. Det känns som det är genomgående. Och så, så här, den kör vi med, tänker jag. Det måste vi göra. Så han snabbt, som Martin gjorde en egen liten lägesmodell. Och vi fick in den som en del av designen. Ja, det är så om du jobbar med riktiga hos ett stort tillverkare. Alltså beslutsprocessen måste vara helt annorlunda här. Ja,
det var fantastiskt. Det var snabba beslut. Om det var någonting som vad ska man säga, hade påverkat andra områden. Ja. Peter eller de som ansvarig var med och vi bara diskuterade och men vi tycker det här för att bla. Kör vi med den? Packningen eller så. Ja. Eller men vi kanske måste göra så. Om det var mer designaktig som den här. Då var det nästan ännu snabbare. För det var vi själva som bestämde att det kör vi med. Och så länge det var ingen annan konsekvens då blev det så. Ingen sign-off upp i någon hierarki. Nej, exakt. Och jag tror det som bidrar till att det känns så, helheten känns så harmonisk och genomtänkt. Ja, det är ingen som har sagt nej, det här kan vi inte ha det. Nej. Och sen så om vi slutar så ska det se ut så där så passar inte det in i det som blir. Exakt. Ja, det här är så att säga en tanke som vi hann inte göra de kompromisser man behöver göra om man säger så. Någon säger nej, vi ska ha det så här. Ja, då passar det inte ihop, men okej. Precis, ja. Fantastiskt. Och sen den är inte en del av design förstås. Nej, det förstår jag. Nödstoppet är 2 mogul och det här finns i mitt fack. Men hur känns det att sitta i den här bilen? Känns det overkligt eller? Det gör det faktiskt. För, det måste vara en härlig känsla också. Jobba i ett sånt team. Ja, det är fantastiskt. Och ett fantastiskt team som sagt. De är verkligen nog med själen i hela bara den här lilla kullen här. Ja, precis. Det kunde som harmoniserar med precis. Det kunde gått rakt fram hela vägen dit. Absolut. Men det svänger upp här lite grann. Som sagt. Eller till exempel alla radier. Solsensorn. Det är designjobb som har lagt in som vi lagt med på den också. Ja. Hade räckt med bara en liten boll som satt på en strömkanal. Just det. Det var något som passade in. Så att, den funkar också med huvudens... Exakt, den här mittlinjen som går igenom bilen. Och alla radier är liksom på något sätt samma typ av vinklar, precis, eller? Ja. Allt harmoniserar. Allt harmoniserar, ja. Känns jättegenomarbetat. Ja. Designat. Precis, ja. Laddningsenheten. Så det är en induktionsplatta som man kör över och laddar batterierna med. Och självklart, det här skulle också passa in. Vi pratade om hur interior och exterior känns som det är en helhet som pratar med varandra. De här två skulle också prata med varandra. Så det är lite fronten man känner igen i de här linjerna som plockas upp med lamporna till exempel. Och även den subtil brytning i ytan i mitten där. Den är samma som vi har i motorhuven. Ja. Det är jättesnyggt. Och se genomarbetat verkligen. Ja. På lite övertid här, extra tid här, bara för att. Vi kunde inte sluta. Nej, det var liksom mer och mer hela tiden. Ja, precis. Ja, men dum fråga, men du skulle vilja ha den här bilen? Ja, absolut. Ja, självklart. Det hade varit hur roligt som helst. Och jag tror egentligen det är kanske ett sätt att mäta för en designer mäter om man är nöjd eller om det känns som det fungerar på ett bra sätt. Skulle du vilja ha det själv? Ja. Det är inte alla produkter man jobbar med som man kan säga det. Nej. Men det här verkligen, det hade varit precis. Och det finns ju inte bara den här, det finns ju 3 till karosser på den här. Det är sant. Ja. Så här har vi Emily-familjen. Kanske den nedersta bilden visar det. Så vi ser, det spelar det är samma. Men Emily som det är som är byggt. Sen har vi cabrioleten som har något kortare ljudbas men annars är det samma fram. Shooting brake-variation som är väldigt snygg. Och även en coupé som delar ljudbas med cabrioleten. Ännu längre den här C-stolpen och lite ännu kraftigare. Exakt, ja. Precis. Jag skulle inte ha något emot något av dem egentligen. Nej, inte jag heller. En elektrisk cabriolet, det är det man vill ha. Ja. Och sen så är det en 2+2 eller vad det är för någonting. Exakt. Ja. Superbra. Ja. Den är helt annan sån.
Perfekt. Jag lägger på beställningen. Ja, du bygger ju bilar på beställningen, eller hur? Ja, precis. Alltså, det kanske nästa steg. Det kan bli lite dyrt kanske med one-off, men... Kanske, men så länge kunden betalar, det kanske går.